Ta inte reda på allt om protagonisten innan du börjar skriva. Ta reda på det som är nödvändigt för att sätta igång. Vi ska fördjupa den tanken här i det här klippet. Men kom ihåg, ta och prenumerera så du inte missar några andra avsnitt. Och vill du ha tillgång till alla avsnitt så finns de i en länk här nere. Nu kör vi! Det är en myt att du måste kunna så mycket om protagonisten och den här världen du skriver om innan du börjar skriva. Jag menar, när du har skrivit 50-100 sidor då vet du ju mycket mer än när du började skriva. Då kommer du ju kunna fylla på med massor med kunskap. Så varför ska du ha all kunskap innan du börjar skriva? Nej, det är dig på det nödvändigaste istället. Det finns en fara med att kunna för mycket om det man ska skriva. För då kan det vara så att när romanen börjar att du vill visa allt du kan och proppar in massa fakta och backstory och detaljer som läsaren inte är betjänt av. Läsaren vill ju komma in i berättelsen, läsaren vill ju bli fascinerad. Så vad är det du ska inrikta dig på då när du ska börja skriva din roman? Jag föreslår de här sakerna. Ta reda på det som protagonisten döljer för andra, det som hon bara känner inuti, det som ingen annan får veta. Vad vill protagonisten? Alltså vad driver hon för projekt? Och vad är det för hinder som står i vägen för de här projekten? Vad har hon för laster? Vad har hon för hemligheter? Vad skäms hon för? Hur är hennes självuppfattning? Den kanske inte alls stämmer med alla andras uppfattning om henne. Vad hon har hon haft för barndom som påverkar henne nu? Vad har hon för drivkrafter? Alltså, Vad är det som får henne att vilja de här sakerna hon vill? Vad har hon för förhoppningar i framtiden? Och vad är hon som mest är rädd för? Utanpå kan du fundera kring vad har hon för tics, vad har hon för handikapp. Och omkring henne kan du fundera vad har hon för närmaste vänner, vad har hon för fiender. Vad är hennes närmaste familj? Vilka är hennes centrala kontakter? Alltså, När vi pratar om kontakter behöver det inte vara vänner, utan det kan ju vara SOS, det kan ju vara sjukhuset, det kan vara tandläkaren. Föreningar. Jag skulle säga att inventerar du de här sakerna något sånär så vet du tillräckligt om protagonisten innan du kör igång. Men nu, nu ska du få göra en övning för att själv fördjupa dig i det här. Gå till dig själv. Vad tror du att nya bekantskaper inte upptäcker hos dig i början, men som de lär sig med tiden? Lista minst fem saker. Ja, det här var en liten annorlunda övning. Här fick du gå till dig själv istället för att jobba med din protagonist. Och varför gjorde jag den här övningen? Jo, för att du kan få en djupare förståelse för vad som är viktigt hos protagonisten om du går till dig själv. Om du går till dina hemligheter. Om du går till vad folk uppfattar om dig och vilken din självbild är. Hoppas du fick med dig någonting! Och fick du inte med dig någonting så blir det ett nytt klipp snart. Lycka till med romån!